Ja, kör vi Olle. Theo. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. 80, höger 5 minus, halv lång. Till vänster 4, 80. Höger 5, halv lång, litet grön. 60. Vänster 4 plus. 60. Höger 4 plus. Till vänster 5 lång, ny för något. Till höger 5 minus, öppnar halv lång och nyper till en 4. 150. Grön 60, vänster 5 minus, 60. Höger 4 plus, 50. Och vänster 5 över grön. 120. Vänster 6. 60 höger 5, litet grön ny för något. 50 vänster 4 plus. 60 vänster 4 plus. Till höger 4 plus. 100. Höger 4 plus. 40 vänster 3 plus. Till höger 4 plus. Till vänster 5. Till höger 5, 120. Litet grön, vänster 4 lång. Halv lång. 200. Kort vänster 1 i vägskälet trångt. 150. Lyft 40 höger 3 som nyper till 2. 40 vänster 1 i vägskäl. Över bro 100 vänster 4 öppnar över grön. 100. Höger 4 plus som nyper något över lyft. 100. Vänster 5 50 grön 60. Höger 4 plus 50. Höger 5 120. Vänster 4 vänster 5 minus 120. Höger 5 upp 40. Vänster 4 minus halv lång öppnar och nyper något. 80 höger 5 minus till lyft. 30 höger 4. Upp 50 vänster 5. Upp till grön 60 höger 5 över grön. 150 höger 5 plus. Grön 120. Vänster 5 minus. 80 höger 4 över grön. Höger 4 minus. Höger 4, ja bra. Minus. Grön 50. Vänster 5 över grön 80. Höger 5 minus 200. Pass upp. Litet grön 40 hårnor vänster i vägskäl 200. Höger 4 lång som nyper till en 3. Lång till 3. 60 höger 5 minus 120. Vänster 5 över grön 100. Vänster 4 5 minus som öppnar halv lång. Litet grön. Vänster 5. Till vänster 5 minus som öppnar 80. Höger 5 över gupp 150. Grön 200. Höger 5 i vänster 6 över lyft 150. Grön 80. Höger 4 minus som öppnar 150. Grön 60, vänster 5 minus, grön halv lång 200.
litet grön, 200, vänster 2 i vägskäl i höger 1. 120. Vänster 5 över krön, 250. Höger 5 över krön, halvlång, 120. Krön, höger 5 plus, 100. Vänster 5 minus, halvlång, 120. Litet krön, 100. Höger 4 minus över krön, halvlång. Till höger 1 i vägskäl. Trångt ner, vänster 2 plus, halvlång. Över sprätt. 40 honor vänster. Till honor höger i vägskäl. 60. Höger 6 över krön. 150. Vänster 6, 100. Höger 6, litet krön, 350. Vänster 3 plus, halvlång, 180. Lyft, 120. Höger 4 plus, krön, halvlång, 150. Höger 4 över krön, 200. Vänster 4 minus över krön. Dubbelvarning 100. Fartdämpare. Höger 2 till vänster 2 till höger 2. 80. Höger 6 upp till krön. Kings 600. Höger 5, 80. Till vänster 5, lång, 120. Vänster 5, 100. Höger 2 i hörnor vänster vägskäl. Höger 5 minus upp, 150. Grön 80. Vänster 6, 150. Grön 100, vänster 4 plus över krön. Där bort. 200. Vänster 5 minus, 300. Litet grön. Höger 4 minus. Till vänster 4. Halvlång nyper. Till höger 5. Halvlång. 120. Grön. 30. Vänster 4 minus. 100. Grön 300. Litet grön. 100. Vänster 4 plus, halvlång, 80. Höger 5 minus över grön, 80. Höger 4, 100. Vänster 2 plus, varningstriangel. $250. Grön 60, vänster 4 plus, nyper halvlång, 100. Höger 2 plus, till höger 4 minus. 4 minus, 200. Litet grön till vänster 5 minus, halvlång, 60. Höger 6 över grön.
30. Öppen vänsterrätta i vägskäl. 200. Bra. Litet grön. Litet grön 40. Vänster 5 som är nyper till en 4. 100 vänster 5. 50 höger 4 minus. 150. Höger 6. Halv lång. Grön. Ner 60 höger 5 som öppnar. 80 vänster 3 plus som öppnar. 3 plus här. Höger 5 som nyper över krön, lång, litet krön. 40 höger 3 minus. ...60 vänster 3 plus... ...60... ...höger 6 över krön... ...80 vänster 6 över krön... ...nyper till 4 plus... ...120... ...höger 3 plus... ...350... ...håll in arslet nu... Ja. ...lyft 80... ...höger 4... 100. Höger 4 minus 200. Vänster 5 över krön 100. Vänster 3. Till höger 6 120. Höger 5 minus som öppnar litet krön 60. Vänster 5 minus till vänster 4 minus 50. Vänster 6 över krön, höger 6, vänster 6, 60 höger 4 plus 80. Krön 180, krön, varning 30 höger 3 minus 80. Vänster 2 plus, ner över krön. 80, lyft 120. Vänster 5 över krön som nyper till en 4 plus. Lyft 80, höger 3 minus. Lite tidigare håller. 100, vänster 4 plus. 100, krön. 50, höger 4 plus som nyper något. 120. Vänster 5 över krön, ner och upp 100. Höger 5 40, vänster 2 minus som nyper. 60, höger 4 över krön 150. Vänster 2 50. Och den höger 3 100. Grön 120, varning lyft till lyft 80. Höger 5 minus halvlåg som nyper. Holy shit, det var ett sånt där jävla lyft igen. 250. Vänster 5 över lyft 100. Vänster 3 plus 50. Till höger 3 minus 60. Vänster 4 plus över krön. Halv lång till vänster 4 plus. Halv lång, nyper något. 60. Höger 5 minus. Nyper något, halv lång och nyper något över lyft. 150. Öppen vänsterrätta vägskäl ner till en högerrätta i vägskäl. 180. Vänster 3 minus 120. Oj, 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 oj. Ut då, varningstrank.